Tjena! Kul att ni tittar hit igen. Så, idag ska vi prata om någonting annat. Och Det vi ska prata om idag det är resultaten av ett missbruk. Och då, för att göra det här väldigt enkelt att förstå, om ni tänker att du har ett streck som går uppifrån och ner och sen har du ett streck som ligger platt på botten och så i mitten har vi som en liten våg här. Om du då tänker att vågen, det visar hur en person mår allmänt. Ibland mår man ju bra, ibland mår man dåligt. Typ fredag eftermiddag, måndag morgon. Ni förstår, det varierar lite hur man mår. Det översta här, det skulle vara att må bra. Botten, må dåligt. Och det här strecket, det, det ska egentligen bara visa att det gått en viss mängd tid. Så, om du då tar en drog, så kommer ju första reaktionen givetvis att vara att du får ett en pik, alltså det går rakt upp, där personen får den här wow-upplevelsen, allting är nytt, han har ingen aning om att detta skulle hända, och han får massa roliga upplevelser, det är fest och han mår allmänt bra. Men sakta men säkert kommer ju nu han bara dala ner mot mittensträcket. Men här kommer en liten läskig grej och det är att han faktiskt passerar den. Inte mycket, men lite grann, så han hamnar lite under hur han faktiskt mådde innan. Det är ju det som de flesta då kanske kallar bakfull. Sen går det en period med tid och personen tar drogen igen eftersom man är ute efter att uppleva den där kicken och nu får du ett nytt streck som sticker iväg. Men igen så ser man att det då dalar ner och nu går det lite lite under vad det var innan. Och så sakta men säkert så ser ni att den här trenden kommer ju fortsätta eftersom desto längre personer håller på med droger, desto mer droger måste han ta. Detta kommer att kosta mer pengar. Det kommer skapa nya typer av problem, exempelvis mamma och pappa kanske får reda på att han sysslar med droger. kommer lätt att skapa en dipp där. Sen har du att du kanske måste börja begå kriminella handlingar, alltså rån eller snatterier för att få tag i pengarna för att köpa droger eftersom man använder mer. Ytterligare problem som uppstår. Och Det du ser är att i början av kurvan där mådde man ju faktiskt ganska bra kanske hade en idé om att det löste mycket i ens liv. Men när du tittar framåt slutet på den här kurvan där märker du att egentligen består nu livet av mestadels problem och dessutom drogerrelaterade problem. Problemen uppkommer på grund av drogen som har tagits för att lösa problemet. Därför ser man ju rätt snabbt på den här grafen att droger är inte en lösning. Det bedövar möjligtvis i början, men det kommer skapa mer problem än vad det faktiskt löser. Och det är resultatet av ett missbruk. Börja kul, sluta i någon typ av problem. Därför, I say no drugs. Vad säger du?